Hejsan! Idag tänkte jag göra februari månads Art Journal-sida. Jag kan flika in ett foto på vår moodboard färgtema som vi har i februari. Och här är lite av sakerna jag ska använda. Jag tänkte att vi skulle göra med distress och denna månaden istället för färg och klet och så här. Så de ska vi ha. Stensiler. Jag väljer Tim Holtz stensiler denna gången. Sen i vårt första steg så ska vi limma ner silkespapper. Tim Holtz har ju fina silkespapper som redan är färdigstämplade och så. Har man inte dem så kan man stämpla själv genom att använda en vattenfast stämpeldyna. För när man gör art journal så är det alltid bra att använda vattenfast. Så då kan man stämpla på sitt silkespapper. Och så tycker jag om att ha en ram runt min sida. Eller ram och ram. En vit kant kanske är lättare att säga. Så jag har sån här tejp, målartejp. Eller det finns ju speciellt avsedda för papper. Och jag brukar göra den mindre klibbig så att den inte fastnar i pappret. För då kan det förstöra pappret när man drar av den. Där finns tejp som är sensitiv, tror den heter. Idag kan vi använda denna. Och till att limma ner mitt silkespapper så har jag collagelim från Eileens. Jag tycker om detta. Finns i en glossy version också, men jag använder mest en matta. Men först då tänkte jag att då stämplar jag. Så ni får se hur jag gör. Nu är det ju en, på ett vanligt silkespapper så är det en sida som är lite glansig. Och sen den andra är lite matt. Och jag tror nog att det blir bättre om jag stämplar på den matta sidan. Jag har en gammal stämpel, jag vet inte riktigt varifrån den kommer. Men den täcker mycket och där är både siffror och text. Så den tycker jag om att använda. Man ska göra sånt här. Behöver inte. Tänk precis säga, det behöver inte bli så bra, men lite bättre än den kanske. Stämpeldyna inte var så mycket färg på. Gör vi ett nytt försök. Så. Nu blev det lite bättre. Thank you.
Thank you.